förgiftade dödsmunkar. Ja. Galgstrur. Utbär. Ormgiftskaka. Klassisk. Andra bullar. Doja. Pudding med arsenik. Ja, bravo. Till en gryta med strykrin. Sättes till en dos morfin. Gömma upp och häll i sen. Ett glas fullt av fotosken. Oh, jag häller nog i två. Skrapa sen en igelsläpp, ger en smak som fint går hem. En skorpion i bitar små. Och så barnen peppar på. Ja. Nej! Jaså. Denna arsenik blir stark när man sätter till av knark. Två matskedar rågade. Undra om man vågade. Jo, jo, jag sätter upp till tre. Ödleblod i särskild skål hettas upp så långt det tål. Kobra gift sju droppar så. Och sen puder socker på. Gjuggrej! Jaså. Lite råttgift rörs där i. Bättre kan det knappast bli. För att göra smaken fin, ta tre klyftor apelsin. Jag tar bara en. Fryt så upp med syltad frukt. Flera dålig luft med essens av kaprifol. Och smula vitriol. Nej! Jo! Ah, jag visste väl att det vore bra. Tårtan verkar fin. Obelix, gå och hämta en tårtspade. Hur låter ni? Skär tårtan i tre delar. Tre delar, sa jag. Ja, visst, tre delar. Mat, bra. Den är ju utsökt den här tårtan. Vad hade han emot den? Hämta hit min avsmakare. Oj, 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 oj. Få se. Det är ju bara lite ont i magen helt enkelt där.